Så där. Då är vi live igen. Får se om det kommer in lite folk. Nu börjar det komma in lite folk i alla fall. Vad roligt! Tanken idag är att vi ska göra lite lila quartz. Det flöt ju runt en design på internet för kanske en vecka sedan. Och jag blev superkär. Så jag tänkte att vi testar att göra den idag. Så visar jag bara hur man gör det med Light Elegance produkter. Hej Michaela! Så, det är agendan. Rose quartz ser ut så här, ni får ursäkta min utväxt, men det är rådande omständigheter. Det är flera olika lila, blandat med vitt och lite glitter, så gjorde jag en ram av guldflakes för att få lite extra djup. Så det är vad vi ska göra idag. Hallå, hallå! Så! För att uppnå den här looken så behöver vi som sagt massor med lila. Och alla de ska blandas ut i Clear One Step. Det funkar vilken Clear Builder Gel som ni än har hemma. Hej hej! Så, då börjar vi. Det blir lite kladdigt men det är ju det som är kul. Då tar vi då våran Clear Big. Och sen blandar vi färgerna på någonting. Det brukar vara jättesmart att spara det här som mallar sitter på. För då kan ni bara kasta när ni är klar. Hur många lila hade vi nu? 4. Desto fler olika nyanser av lila, desto mer djup. Så... det är bara att ösa på. Och det här är jättebra design för de som säger att de inte kan måla. För desto skakigare den är, desto bättre är det. Så det här är med fördel om ni använder fel hand. Blir jättesnyggt. Hej Olivia! Så, då har vi vår Clear Big. Färgerna vi ska använda idag är Neon Purple Gel Paint, Bougie Babe, Tarte at Heart och Starlet. Sen är det bara att börja plocka upp. Jag använder som vanligt min oval nummer 4. Så här ser Starlet ut. En lite fuchsia-aktig färg. Och så har vi det i våran Clear Big. Sen är det bara att blanda. Sådär. Så torkar vi av den penseln. Det där var alltså Starlet. Sen tar vi Bougie Babe. Den här är jättefrän. Den är knalllila om du tar tunna lager. Men den blir lite burgundy om du har flera lager. Men vi är ju ute efter en genomskinlig lila. Så då blir den ju verkligen lila. Och det är den här som jag tycker bidrar till mest djup. Den är riktigt, riktigt cool faktiskt. Sen kan ni ju ta vilka lila ni har hemma såklart. Men ju fler olika desto roligare blir det.
Så har vi Tart at Heart. En riktig gammal klassiker. Om någon har lust så får ni jättegärna dela runt det i lite grupper så att flera kan hitta in. Så kan det vara lite roligare om flera är med. Nästa är Neon Purple, som är en gel paint. Ser ut så här. Och så väljer ni ju själva hur starka ni vill ha varje mix. Och det kommer ni ju känna själv vilken ni vill ha mest av och sådär. På mina naglar så har jag använt mest Starlight och bara mixat i de andra mörkare lila lite på olika ställen. För jag tycker Starlight är finast, men ni gör ju som ni vill. Så, då har vi lekt dagis klart för nu. Då lägger vi dem här åt sidan lite grann, så tar vi våran tipp. Då ska vi använda oss av Primary White Gel Paint, som är högpigmenterad, superbra att måla med. Så ska vi hitta på rätt pensel. Så använder jag Stripey. Den ser ut så här. Och sen, innan vi lägger på någon färg överhuvudtaget, så ska vi göra lite linjer. Och desto ojämnare linjer, desto bättre. Och om du kan göra olika på alla naglar så ser det ju mer naturligt ut. För ingen sten är ju lika. Så där. Sen tar vi oss en pensel, en ren pensel som inte har några konstiga färger och grejer. Sen börjar vi att gnugga ut ena sidan av linjen. Men vi vill ha kvar den andra så att man verkligen ser definitionen av linjen. Ser ni? Och sen fortsätter vi bara ut på den här fjunken. Så där. Sen ska vi härda det i 30 sekunder. Sen ska vi börja med det roliga. Då som sagt vill jag att fokuset ska ligga på Starlet som är den där. Och sen så drar vi bara in de andra beroende på lite hur vi vill ha djupet. Så det är bara att välja och vraka. Och du kan ha så många lila du vill eller så få du vill. Det är bara att ta det du har. Så, då har vi den. Då plockar jag upp utblandade Starlet först. Och är det så att du vill ha mer pigment eller mindre så är det bara att justera clearbyggen tillsammans med färgen efter hur du själv tycker att du vill ha det. Så flash-curar vi den i några snabba sekunder bara. Så
Så där. Så tar vi våran Bougie Babe. Och lägger på där vi känner att det kan vara snyggt. Det är då det här som kommer skapa djupet. Och kollar man i en sten så är det ju väldigt många färgskiftningar. Och det är lite de vi vill åt. Det behöver absolut inte vara perfekt. Du kan lägga på det precis som du vill ha det. Så, då är jag på lite Bougie Babe. Sen tar jag lite av Tarte at Heart-blandningen. Då får vi ytterligare en lila. Och så tar jag lite av Neon Purple-blandningen. Så där. Och sen härdar vi det. Och eftersom det blir många lager så vill man göra väldigt tunna lager. Och desto genomskinligare färgen är, desto mer kommer de under lagen att poppa upp. Men desto mörkare du har, desto djupare ser det ut. Men första lagren kanske man inte vill ha så jättepigmenterade, för att då syns det inte så mycket i slutet. Och det vill man ju. Sen tänker jag mig också, för att få lite extra djup, så använder jag Losing My Impatience. Som är super, super häftigt. Jättesplitter. Tack så mycket. Och det kommer då att poppa lite i bakgrunden bara. Skulle jag ta på min glitterpensel. Så. Och det finns liksom inget rätt eller fel när det kommer till det här. Det bara smacka på och ser glad ut. Så. Så kanske lite så. Och sen ska jag härda det också. Och det är alltid 30 sekunder när det kommer till bygg och färg och glitter när det är LED. Annars är det 2 minuter i UV. Så, då har vi vårat härdade glitter. Då ska vi gå in med flera vita linjer. Då använder vi Primary White Gel Painten igen. Ska vi se hur vi ska lägga den då. Som sagt, inget behöver vara rakt eller jämnt eller någonting. Så det är bara att köra på. Och sen ska vi dutta ut den här linjen igen. Men bara på ena hållet. Och så kan vi torka av penseln lite i mellangångarna. Så där någonting. Så stoppar vi in den.
Ja, den har blivit lite sned. Men det är bara för att jag målar med den så mycket åt det hållet så blir den så. Så ska det härdas i 30 sekunder. Sen ska vi på med mera Starlet och på med lite mer mörkt, känns det som att det behövs. Nu är vi i det här stadiet. Jag funderar på om jag skulle prova och stoppa i lite folie och se om det poppar upp. Jag testar. Vi testar. Då tar vi Lacentes och Opalescent. Yes. Ser ut så här. Super, super snyggt. Brukar ta lite cleanser och bara ta bort på baksidan lite grann. Och så duttar vi på det vi vill ha. Tänker mig bara lite grann så att vi får lite flex. Det här var ju jättekul. Vi kör lite till. Så. Så ska vi på med våran Starlet Mix. Och så drar vi bara över. Och jag drar det här jättetunt. Det bygger verkligen knappt upp någon alls. Så. Sen tar vi mer av Bougie Babe. Det här går ju att göra med vilken färgskala som helst, såklart. Så det är ju jätteroligt om ni vill testa lite mer. Vad tycker ni? Lite mer ljust kanske? Jag tycker det i alla fall. Då tar vi Tarte at Heart. Tack så mycket! Visst blir det? Ta lite mer Tarte at Heart i hörnet. Så. Då har vi något coolt på G. Har ni hunnit testa Jimmy-gelen förresten? Jag håller på att experimentera lite med det själv. Det är så smidigt. Det är nya bygg på flaska. Den är jättehärlig. Så har ni inte testat den så rekommenderar jag verkligen att testa den. Det har blivit en liten obsession of mine. Tack så mycket, Emily. Då, det ska stå one step där, men det har jag ju torkat av såklart. Men det ska vi använda. Och så bygger vi bara in det vi har gjort med ett slip layer. Ja, klart du ska köpa den. Den är så himla grym. Så vänder vi den upp och ner. Så vi får till lite som vi vill ha. Så här är vi den. Också 30 sekunder.
Och när vi har härdat klart så tar vi en wipe med cleanser. Och cleansrar av ytan. Men så här ser den ut än så länge. Super, super, super snyggt. Sådär. Sen tar vi Perfect File. Och filar till. Det behöver inte vara så noga när det är på en tipp. Eller hur? Filad. Wipad. Tack! Ja, visst är det härligt med lager. Det är min nya grej. Så! Då har vi den nertorkad. Så ska vi ta en foaming. Så bara går vi över ytan. Det är inte det här perfekt filat. Men det är en tipp. Och tippen bryr sig inte. Så det är okej. Så. Så kör vi Primary White igen. Med Stripey. Och sen så bara kör vi en Wobble, Wobble, Wobble. Så tar vi oss en bra pensel för detta. Var tar vi det då? Här. Cleanser på en pensel. Jag tar en swirly som är lite mår inte så bra. Och sen så bara duttar vi i cleanser. Och så torkar vi av. Och så på med lite mer cleanser. Och lite mer cleanser. Och så kaninhår. Check på den. Jesus. Vilken envis. Sådär. Sen in med den. 30 sekunder där med. Sen mot det fladdrigaste av allt. Jag har lite sånt här guldfruff. Och andas man för hårt så flyger den någon annanstans. Så man får vara försiktig. Här har vi det stadiet jag är i nu. Som är One Step. Så tar vi ett tunt lager över hela. Det är bara för att fästa guldflexen. Så. Så ska vi ta sånt här guld. Och sen bara trycka dit efter kanten. Och det var ju det här som tog så fruktansvärt lång tid.
Så har du inte fruktansvärt lång tid så kan du ju skippa det här steget. Men det gjorde ju allting lite effektfullare. Åh, herrejösses. Det är verkligen pillrigt, men jag tycker att det här är det som gör hela alltihopa till vad det är. Sen skulle man säkert kunna ta sånt här vanligt folie och folielim och så limma bara runt kanten och sätta foliet i där bara. Det tror jag säkert också skulle funka. Jag har bara inte testat för jag kom på det nyss. Men nu vet ni, det var ju bra. Mycket bra. Så hur har ni det där ute i världen då? Jaså? Jag hade ingen aning. Jag får göra det nästa gång. Det var bra tips. Får se om vi kan få tag på den här lilla. Ja, men ni ser ju. Oj, oj, oj. Nu har vi nästan varvet runt. Sådär då. Typ så. Och sen är det bara att platta till det lite grann. Gojsa in det. Hela den här designen är ju bara roligt kladd. Så det är ju bara att kladda på lite extra när man kan, visst. Så. Stoppar vi in den. Nej, får ni inte hålla på med naglar? Hur länge kommer det vara stängt i Norge då? Gud, vad jobbigt. Du får sitta hemma och bara träna på nail art så länge så kommer du vara som en helt ny människa när du kommer tillbaka sen. Man får försöka vara positiv. Så där. Så tar vi min Ultrasty Super Shiny. Och så på med det över allting. Det är samma i Danmark. Aj då. I första omgång. Nej. Vi får hoppas att det ger med sig snart. Så man kan få återgå till jobb. Gud vad jobbigt. 26, när är det då? Onsdag. Då antar jag att det kommer uppdateringar lite närmare.
Super Shiny ska härdas i 1 minut i LED och 2 i UV för er som inte har koll på läget. Det är verkligen jättetrist. Jag hoppas att verkligen att det löser sig för er snart. Och att vi inte får samma. Oj, oj, oj. Det blev verkligen en stor grej, det här. Så, det var Super Shiny på. Här har vi då designen. Och den var ju superlätt, eller hur? Alla kan göra det här utan problem. Och när jag gjorde på mig själv så var det mycket lättare att göra på med fel hand. För att då blev det ju verkligen inte samma. Ska vi köra en till design? Det är ungefär det vi hinner med. Vi kör en till design. Ja, det är ju det. Men ni får ingen ersättning eller någonting. För att ni missar, tänker jag. Vi kör nästa. Min favorit, Just a Mirage. Jag har använt den i typ alla designs jag har gjort hittills. Som ni kanske har sett. Men det är för att det är typ den bästa någonsin. Tack så jättemycket, Lisa. Så tar vi och målar den här gången på hela nageln. Ja, men ni ser ju. Oj, vad snyggt. Och där var det ett hårstrå. Bart. Livet när man har djur. Ja, ni förstår ju varför det här är min favorit. Den är grym. Glider på bara så där. Och det var från den nya vårkollektionen. För er som har missat. Sen tänker jag mig som så. Att vi ska göra en blomma. Så då behöver vi primary green. Så vi kan göra lite blad. Så här ser den ut. Så kör vi på våran stripe igen. När den har härdat klart. Så. Det var alltså nya kollektionsfärgen. Så snyggt. Jag brukar ju som sagt ta upp lite och så lägger jag det i locket. För att då kan jag lättare få fina raka linjer utan att behöva förlora en massa produkt. Och att det blir ju aldrig klumpigt. Så då brukar jag göra som så. Ska vi se hur vi ska göra detta då. Då har vi oss en början. Vi behöver lite vår tema nu, visst. Kan ju inte vara den enda som tycker att det ska vara vår. Så då är det det. Så, då
snabbhärdar vi den bara så att den inte rymmer iväg. Och sen målar vi dit lite blad. Så tar vi en swirly och fyller i. Så behöver det ju inte ta hela dagen, tänker jag. Så, snabbhärda. Så gör vi oss ett till bland på andra sidan. Sådär. Så igen tar vi våran swirly och fyller i. Så, då härdar vi det. 30 sekunder. Sen ska vi använda oss utav en till av de nya från den nya buttercream-kollektionen. Cactus Bloom. Superhärlig grön. Om en neongrön och en pastellgrön hade ett barn så är det här barnet. Den är jättehäftig. En typ neonig pastell. Finns det någonting som heter så? Jag vet inte. Så. Då är det det här vi har just nu. Och sen doppade jag fingret i hela burken. Åh, jag orkar inte med mig själv. Så. Nu är vi tillbaka på banan. Så ska vi bara göra lite highlights på bladen. Så, visst är den jättehärlig. Fick man bada i en färg så hade jag badat i den här. Men jag tror inte det är så bra, så jag är inte det. Så in i ugnen. Sen på detta då så ska vi göra lite detaljer med Primer White. Så där, då ska vi då supershina det här innan vi gör detaljer. För då hamnar detaljerna utanpå
Det är det som är så coolt med gel paints. Man kan måla både under ett topplack, men du kan också måla på ett topplack. Och om man gör både och i samma design så får man jättefräna kontraster. Så om ni inte visste det så vet ni det nu. Titta, super shiny. Här där, en minut. Tanken är då att vi ska göra blommor med hjälp av dotting tools. Och Light Elegance har ju då tre stycken egna. Och jag tänker mig att vi använder två av dem. Nummer 1 och 3. Så här ser de ut. Det finns även en tvåa. Jag kan ju visa allihopa på rad så att ni vet skillnaden. Så alltså 3 och 1 ska vi använda idag. Så blir det coolast kontrast. Jag ska bara låta super shiny härda klart. Perfekt. Tar vi en wipe och cleanser. Cleansrar av våran yta. Super shiny. Lever upp till sitt namn. Då tar vi våran älskade gel paint. Och våran stripy pensel. Och sen målar vi lite konturer på det här. Så kan vi Det här är den bästa penseln till fina linjer som finns. Så jag använder den här till praktiskt taget allting, förmodligen mer än man borde. Det är min superfavorit. Så är du ute efter en pensel till linjer så rekommenderar jag 100% den. Så ska vi lägga lite konturer på nästa blad. Så, sen drar vi ut den här lite. Så där. Så snabb härdar vi det lite grann. Ja, den är jättebra till swirls. Jag använder den nästan bara den till swirls faktiskt. Så den är jättegrym. Tycker absolut att du ska testa den. Ja, men du ser ju linjerna. Det blir jättefina linjer. Så det är bara att swirla på. Snabbhärdar vi den också. Sen kommer vi till det roliga. Vi börjar med nummer 3. Som då var den med lite tjockare tipp. Så tar vi direkt ur burken. Så, och då vill vi hålla den rakt upp
och trycka rakt ner. Då får vi en perfekt prick. Sen är det bara att pricka på. Så, sen byter vi till nummer 1 som knappt syns. Och sen är det bara att pricka på. Det är nog vad man vill att det ska vara, men det ser ut lite som en liljekonvalj. Så det kan det absolut vara. Så sätt dit hur många prickar du känner att du vill ha på din blomma. Och sen härdar du den bara i 30 sekunder. Och för er som är nya så har jag gjort den här tidigare. När liven sparas så kan ni kolla på den här efteråt om ni vill. Ja, den är jättelätt. Jag tror att många gör saker mer komplicerat än vad det behöver vara. Faktiskt. Det var därför jag tänkte att de här två designsen kan vara perfekta för idag. För ingen av dem kräver speciellt mycket. Så. Då drar vi bara av med lite cleanser. Och då har vi en jättesöt blomma. Så, dessa var det vi gjorde idag. Och som sagt, missade ni någonting så är det bara att gå tillbaka så hittar ni det igen. Det kommer att ligga kvar på sidan ifall ni vill gå tillbaka någon annan dag och kolla. Så får ni se till att ha det så bra där ute i världen och ta det lugnt. Och tvätta händerna. Ja. Så det var allt för idag. Ni får ha det så bra. Hejdå, hejdå.